Hej hej, idag jobbar vi på en Volvo 745 kombi, 1992 års modell. Det vi ska göra idag är en simpel grej som förhoppningsvis är lika på alla. Som synes här så har vi bara ett lyse på reggskylten. Jag tror att detta är något som de släpper igenom på besiktningen, till och med att det räcker med ett, men det är bättre att säkra upp här, för att den andra går väl sönder lagom till det besiktning. Vanligtvis så ska man ju byta båda lamporna när det är så här dubbel uppsättning samtidigt, för de har ju brunnit lika länge och de har ju samma livslängd. Men i detta fallet så kanske det faktiskt är fördelaktigt att bara byta en, så att man växelvis byter dem och att de växelvis går sönder. När det gäller framlampor och sånt så är det ju bättre att byta dem samtidigt, för byter man den ena och inte den andra så kommer ju snart den andra gå sönder också. Så det är lika bra att byta båda två. Men här är det ju faktiskt fördelaktigt att de växelvis går sönder, om det nu räcker med en på besiktningen. Jag har faktiskt redan varit här, så att anledningen till detta inte lyser är för att jag redan har plockat ur lampan. Allt man behöver är en stjärnskruvmejsel. Två stycken stjärnskruvar. Och så kommer glaset ut. Sitter bara fast med de två. Glödlampan, sen när man försöker läsa på den då så står det 12 volt. Och sen tycker man att det står 14 watt och så vidare och så vidare. Men det är ju inte det alls det det står då, utan det står T4W på lampan. Och det är ju alltså beteckningen på lampan. Och det härliga med standard är att det finns så många av dem. Så T4V är tydligen samma sak som BA9S. Och då ser ju lampfoten ut så här. Tvåpack på Biltema här. Vi skickar i en sån här. Här hade det kanske varit bud på att byta till LED för att slippa att de går sönder och att man slipper att byta. Det blir nästa gång kanske. Tryckte ner med tummen ovanifrån och vred med fingrarna på andra handen här, så sitter den där. Alltid bra att kolla om det lyser innan man skruvar tillbaks. Slipper man ju ta loss igen ifall det inte funkar. Det här glaset då ska sitta med de här öronen utåt, alltså uppåt här i bild då. Så vi tar den ena skruven först. Slipper vi tappa bort dem. Så tar man ju försiktigt här nu då, för drar man åt för mycket så spricker ju bara plasten. Den är ju gammal och skör. De här skruvarna sitter ju också med en plastbricka här som ska hjälpa till, men det är ju ganska lätt att dra för hårt och spräcka plasten, och då har man ingenting att sätta fast lampglaset med sen. Då börjar socken ärja och så har man större problem. Sen. Så, då har vi två stycken fungerande reggskyltsbelysningar. T4V 35-15929, 12 volts 4 watt. Säkerligen bättre att köpa LED. Det blir nästa gång. Sätt också att det ska finnas hela den här insatsen att byta. Problemet om man bara kanske köper en LED-lampa, det är ju att den har mindre motstånd. Den drar mindre ström än LED, och det är inte alltid att bilarna uppskattar det. Så att det är kanske bättre att köpa en hel sån här insats med LED och byta den. För då sitter det förhoppningsvis ett effektmotstånd där som eldar upp lite energi. Som gör att LED-lampan drar lika mycket ström som de här gamla glödlamporna gjorde. Glöm inte trycka på prenumerera-knappen. Jätteuppskattat för de som redan har gjort det. Endast några fåtal procent som hittills har hittat till prenumerera-knappen. YouTube sköter ju allting genom att mäta antal prenumeranter, så några till prenumeranter hade uppskattats och låses fler funktioner upp. Jättemånga också som har hittat till gilla och kommentera fälten. Jätteroligt. Det är ju det som är hela anledningen till att jag gör de här videorna, bemöda mig att göra det. För att skriv gärna när ni uppskattar och när det hjälper er med någonting, så vet jag vad det är som folk har behov av. Och se för något.
så kan vi göra mer videos. Det finns mycket att laga på de här bilarna. Så glöm inte prenumerera. Jag behöver prenumerationer för att få fler YouTube-funktioner. Vi har passerat 50 prenumeranter här. Jätteroligt. Men 100 prenumeranter är första målet. Ja, ni hörde rätt. Inte 100 000 utan 100 stycken. Det bör vi klara ganska lätt om ett par till procent av alla som tittar trycker på prenumerera-knappen. Ha det så gott. Hej hej.